Arslånga vita brevis. Jag heter Greger Olsson och vi befinner oss nu mitt i The Olsson Art Collection, som är min familjs konstsamlingar. Huvuddelen av konstsamlingen är inriktad på samtida latinamerikansk konst, och det är just här vi står nu framför den här målningen av den kubanska konstnärinnan Gladys Triana. Gladys är född 1937 i Kuba och var obstinat redan från början, så pass obstinat så att hon politiskt blev tvungen att lämna landet i mitten på 60-talet efter att ha suttit internerad i ett så kallat träningsläger. Efter något år eller knappt år så kom hon emellertid ut, fick utresetillstånd, flyttade till Spanien, fortsatte sin konstutbildning för att sedan hamna i New York, där hon har varit verksam ända sedan 70-talet och fortfarande är verksam. Det här är ett av hennes mästerverk. Vad är det då vi ser här? Vi kan ju ganska snabbt kanske, om vi tittar på målningen, se att den innehåller två partier. Dels här nere en, vad Gladys själv kallar, fragmentering av mindre, kan vi kalla det, byggstenar eller klossar. Och här uppe en fragmentering i större format. Dessa två står mot varandra. Vid första betraktelsen kan man ju kanske tro att det här är en abstrakt, non-figurativ målning. Men börjar vi titta närmare så ser vi att det är den ju inte. Här är till exempel ett tjurhuvud. Vi har huvudet, öga med horn. Vi har en del redskap, hackor. Vi har här någonstans där en stor spade. Vi har naturinslag, allt ifrån fåglar, en kakadua, till palmer. Här är någon större växt också. Det är alltså det gamla agrara landskapet Kuba som Gladys vill illustrera här. Och vad är det då som hon vill visa i den här tavlan? Ja, det är just motsättningen mellan ett landskap, kanske då inte helt fungerande, och någonting som är ruiner och spillror. Vad är det som händer, eller vad är det som har hänt? Antingen kanske håller Kuba på att rasa från sina beståndsdelar ner i en fragmenterad rubble som vi kan se från olika krigshärdar. Eller så är det kanske en optimistisk målning att från det här gruset så ska Kuba återuppstå. Gladys ger inget svar i målningen, utan hon ställer sidorna mot varandra. Och det är upp till betraktaren att själv dra sina slutsatser. Eller kanske att bara notera problemställningen som Gladys ser den. Som i så fall ett icke-politiskt, ett rent abstrakt verk med de skönheter det har. Eller som sagt lägga in bakgrunden i det hela också. Är kanske inte Kuba på det viset, det här är kanske Gladys egen uppfattning om Kuba. Det är det här hon funderar på. Vad är mitt gamla hemland som hon inte har besökt sedan hon blev utslängd? Var är landet på väg? Var är Kuba idag? Hon sitter, det här är hennes inre, där hon funderar, argumenterar, realiserar. Vad är Kuba idag?